Nyligen så släppte popstjärnan Lady Gaga en video för att uppmärksamma sexuella övergrepp. Hon berättar samtidigt att hon själv blev våldtagen under skolåren. Så här ser den ut. You tell me it gets better in time. You say I pull myself together, pull it together, you'll be fine. Tell me what the hell do you know, what do you know? Tell me how the hell could you know, how could you know? Till it happens to you, you don't know how it feels. Det var alltså en bit ur Lady Gagas video som handlar om när hon blev våldtagen. Välkommen hit, Sofia Klemming Nordenskjöld. Du arbetar på Plan International i Sverige. Den här videon har ingenting med er kampanj att göra, men vad betyder det att en sån artist som Lady Gaga uppmärksammar sexuellt våld mot flickor? Nej, men vi tycker att det är fantastiskt att den här frågan kommer upp i dagen, för det är ju precis det vi vill göra. Det här är en fråga som är ganska tabubelagd, precis som Karin berättade tidigare. Och det är en fråga många inte riktigt känner till. Men sexuellt, fysiskt och psykiskt våld mot flickor i skolan är ett globalt problem. Det är miljontals flickor som är drabbade och det får väldigt allvarliga konsekvenser, nämligen att flickor slutar gå i skolan. Mm. 62 miljoner flickor går inte i skolan och det här är en av anledningarna. Och det är faktiskt ett grovt brott mot mänskliga rättigheter. Precis som Karin sa, det är ett brott. Vad menar du med sexuellt våld eller trakasserier utifrån din definition? Alltså, det handlar om att man blir hotad, trakasserad eller utsatt för olika typer av övergrepp för att man är tjej då, i det här fallet. Det kan ju hända pojkar också, men när vi pratar om könsbaserat våld i skolan så handlar det mest om flickor som drabbas av det hela. Och det vi ser är en väldigt allvarlig form är att lärare använder sin maktposition och kräver sexuella tjänster i många fall för att ge godkända betyg till flickor. Och man hotar flickor att om inte du gör det här och ställer upp på det här så kommer inte jag att godkänna dig i din examen eller så. Mm. Och det här, jag har varit på en resa i Sierra Leone och nyligen, och det här var det otroligt många flickor som pratade om. Du träffade exempelvis Yama I Sierra Leone, och det finns dokumenterat på bild, och vi tar och tittar på det. Well, there was this CRK teacher who is a father. He was the one that was teaching us religious knowledge. And the man said, if he wants me to give you grade or high grade to pass your exam on this particular subject, have sex with me. We did it in his office, the school office. And every time, that was what he was doing to me. Most of the time, or if we have free period, he will just ask to come here, tell her to meet me in his office. Then I'll go there, the man will start to undress in front of me and we'll have sex right in the school office. And I have no choice but to keep quiet. I don't tell my mom, and even in the school, even if you tell anybody, they will never take action because that is what is going on in the school. I want to say to the teachers that are doing bad things to girls or hurt girls or have sex with girls that they should stop, because if they hurt us or even make us to feel bad, most of us will not go to school again because we'll be afraid that whenever we are in school, they will always violate our rights. So they should stop whatever they are doing. Vad sker för att komma åt det här problemet? Alltså, det man måste göra, det handlar ju om att utbilda lärare till exempel att det här är ett brott mot barns rättigheter. Man måste också se till att det finns mekanismer för att rapportera. Det som Gemma säger, när flickor berättar om det här, vilket också väldigt få flickor vågar göra för att man är rädd för repressalier, men det finns inga instanser att rapportera. Så att det vi vill är att alla länder ska ha handlingsplaner. För att kunna följa barnkonventionen så behövs det handlingsplaner för att förebygga våld i skolan. Det behövs instanser dit man kan rapportera. Och som alla i samhället vet, föräldrar måste veta vart de ska gå om deras barn råkar illa ut. Och lärare måste veta vad man ska göra för att hantera det här problemet. Och det här har vi byggt upp i Sverige under lång tid. Ändå har vi problem. Men i länder där det här inte existerar så kan det här ske, och det bara pågår. Och när jag var i Sierra Leone så var det en tjej som vi jobbar med som är en av våra talespersoner för flickors rättigheter. Och hon berättade att när hon hade
vägrat att ha sex med sin rektor som utsatte väldigt många flickor för övergrepp. Och väldigt många flickor blev gravida till följd av rektorn i den skolan. När hon vägrade så utsattes hon för enorma hot av honom och tvingades byta skola. Så att det här är inte en fight som tjejerna själva kan ta. Det blir farligt för dem, utan det måste vuxenvärlden runt omkring dem göra. Och det och krävs massor med... Ja, vi är del i det. Jag önskar er lycka med det arbetet. Och tack för att du kom hit också. Tack så mycket, Sofia. Mm.